Landet som uppfyller min ideologi. Massa världsbjudar, skyddslopp och skit. Dumpa flygerna, dra tillbaka. Skidorna i folk om fiskattacker. Nu är det dags för största bedrifter. Ha lite knas med och fånga lite. Du kan få ta hjälp om du blir i livsvärld. Men jag är stolt i mitt vandringsfärd. Utmassan, helt paj i knoppen. Äter mycket fläsk, mycket ängelsoffer. Känner mig säker, känner mig stark. Justitiesystemet, vi har varit på mark. Skit, vill de